Så det, på något sätt, jag känner fortfarande att det är helt meningslöst egentligen att uppgradera vapen. Typ som jag gjort i hela spelet. Jag spelar på action mode, det vill säga det är typ normalläget eller något sånt där. Inte bara för save 20 utan hela spelet förstörs om alla får spela det igen och hela helskonsolen exploderar också. Det kanske är lite drastiskt det där. Och så får jag spela själv också, okej. Okay. Det är väl ganska logiskt det med tanke på att jag dödade alla mina vänner. Letter to Jack 1. Har ni läst den? Bra. We finally partitioned ourselves off from that vile, obsolete world. We cannot allow them to reestablish the connection from their end. That is why we need to keep monitoring the balance of light and darkness. If it looks like it will crumble, then we inject the darkness to reverse the course or reset the world if need be. Of course. If I can reset the world. I know. The Batman. That's not enough. Jag har lite problem med samurai-klassen. Jag tycker att de har en jävligt kort räckvidd. Det är väl det enda jag har att säga. Eller så är det bara jag som är så jävla sugig. Jag bara springer och kollar om jag hittar någon så här ultimate secret weapon här på slutet. Remastered kör med elguran. Får kolla in den sen. Letter to Jack 2. Nej, Prins Sarah 2. Okej. Då. Där ja, got him. Nej! Oh. Ja, men jag vill bara försöka runda ihop det här lite snabbt, vet du. Jag lyssnar sen när det här spelet är klart. Eftersom vi är på väg mot slutet här, det känns verkligen som att det här är... Det här är ju första banan, sista sprinten. Jag vill bara liksom först bli klar med this game innan. Mm. Stege upp eller fortsätta runt här? Ska vi tro på... Att vi... Ja, vi tar väl allting här. Oh, bam! Jag har ju alltid den här superabilityn här typ aktiverad. Det är väl därför jag gör så pass mycket damage på mig då. Så att jag hanterar de här utan att vara ett stort fett crew med mig. Klagar för klarens skull. Besudlar mitt barndomsminne. Är det dit upp vi ska nu kanske? All right.
fanns ju inga här. Inga här, inga här. Då får vi se. Det är några killar här nere, fiender som jag inte gillar. Typ allihopa. Så jag funderar bara på att helt enkelt... springa förbi alla var tanken. Men så såg jag att det fanns en loot där nere och då, eller info på något slag. Det roliga är ju om det är en slutboss här snart. Och då kommer vi upp där det fanns en trappa. Okej, okay, det var inget märkvärdigt. En väg vi helt enkelt hade kunnat sluppit sprunget på om jag hade varit smart. Nu säger vi, nu fick vi ju även den här sista. Det känns ju som att jag är på väg att bli typ the ultimate being. Jag vill bara springa ut och få lite andrum medan jag kastar... som sagt, jag springer ut för att få lite andrum för att kasta... Så! Åh, han precis healade mig själv innan de här parasiterna kom. Där ja! Ska du lurka nu igen? Conquest Elysium 5. Gör du rätt i? Missar du slutbossen här kanske snart? För det här måste ju vara slutbossen. Jag har dödat alla mina vänner. Vi är ensam i den här dimensionen medans Lufurnians ska resetta Chaos och världen för att vi Temple of Light har rubbat på, eller Warriors of Light har rubbat på den cykliska delen av spelet. Jag bara kolla att det verkligen inte finns någon loot någonstans. Nej, det finns det inte, jävla tråk. Det är väl. Pappa. Vi kan gärna drappa lite potions här eftersom jag bara har två. Nu... Okej, okay, min... I'm alive! Jag kanske inte kan dö här heller förresten. Nu måste jag kunna. Jo, det kunde jag. Damn, vad damage det var! Fan vad... Det är det här som jag tycker är det obalanserade i det här spelet. Hellre hade jag sett att det var liksom... Helt plötsligt så fick jag typ fett mycket damage på mig. Ja, jag kommer springa förbi allting här nu. Power nap! You know it. Jag försöker man vara lite ordentlig liksom att ta död på allting, men det hjälper ju inte. Inte när man själv dör.
Som det verkar inte som att direkt att jag får tag i allt för mycket bättre gear heller liksom. Så då kan vi ju bara springa vidare uppåt här. Bara strunta allting. Trevligt kompisar, trevligt att råkas. Hoppas ha en bra dag. Vi springer mot boss. De har nästan fallit efter. Ah, vad skönt. Här hade vi en sparplats. Resetta ni allting då, eller? Boom! Elden Ring fill just nu. Alltså, eftersom... Det är ju så här. Elden Ring fyllde ju ändå en funktion, om man säger mot slutet. Med tanke på att då får man ju ändå souls för att kunna gå upp i levels. Medan här så är det så liksom... Jag behöver liksom inte... man går inte upp i level. Liksom jobblevel sådär och det, men... Det är liksom bara jag, det... Känns liksom inte som att det är någon så här superviktig funktion. Ska vi kolla om vi har något roligare... Byta till någon jobb eftersom det spelar ingen roll. Knight gillade inte. Lancer var ju ett sånt som jag gillade. Marauder var långsam utav sig. Pugilist var ju väldigt snabb och effektiv. Fan vad vi kunde spamma och stägra. Jag tänker just på att... Kanske inte så bra på boss. Vi får in många slag men... Vi gör inte så mycket damage. Vi kör kvar med. Jag är som svensken här nu. Att jag vet vad jag har men jag vet inte vad jag får. Så därför röstar jag på det som jag vet att jag har. Eller något sånt där. And the power they fear the most. I'll tear it all down. Everything they hold dear. And will I end this ridiculous farce? Ja, hoppas ni hann läsa. Oj, vilken lång rage ni har då. Så. Här är vi. Poltergeist warning liksom. Extraction denied. Initiate immediate memory erasure and pacification. Screw you. Screw you all. Warning. Chaos infection. Warning. Chaos infection. Jag har ju sett mina solpaneler. Det ska ju vara två kollen på mina... Precis. Med mina solpaneler som ska ha två koller. Två pallar kommer leverera, stora pallar. Då kommer väga 1,6 ton. Jag bara, ja, det var ju precis vad jag trodde att det skulle väga också. Jag hade skrivit 1,6 ton i mina anteckningsblock. Dot. Och det ska sitta på vårt tak och tynga. Decompression in station 19. Positive ID. Senior agent Jack Garland. He's completely corrupted. But this wasn't an Astrosis report. Mm-hmm. Det var väl ungefär vi också tänkte. He's a traitor. That's why. Contagion confirmed. Report. Unknown. Suspected metaphysical anomaly. Corruption spreading. If this continues, he'll reestablish our link to the old world. Then we have no choice. Reset it. I see no other option. Activating dimensional crystal matrix. Preparing to initiate world reboot. Agent Jack Garland, can you hear me? Clear as day. The station you're in is infected. We're going to reinitialize it along with the old world. We've got no other choice. Who do you think you are? He's unintelligible. Likely due to chaos corruption. Jack, acknowledge. Who the fuck do you think you are? Nee. Jack! Crystal matrix ready. Standing by. Do it. Activating. Want to play God? I won't let you! I'll rip that power from your hands and make it my own! Jack, han vaknade inte upp på sin normala, lugna sida idag. Han valde att vakna upp på sin aggressiva, bestämda sida. Jack, stopp! Ha.
Alltså, Dimension Crystal har ju gått ner lite. Men sen slutar det försvinna, jag vet inte. Om det är några specifika jag måste slå på, eller? Jag tycker... Alla ser likadan ut, men okej. Vi bara tömde hela den här banlayouten. Aha, okej. Vad kan vi slå mer här då? Eftersom det stod Dimension Crystal Matrix att... Jag försöker bara hitta någonting som jag gör att jag kan få damage på någonting. Åh, skumt. Hit the road, Jack. Jack got pissed. Nu fick jag äntligen... Vänta. Nu! What is that? Analyzing. You're wasting your time. This soul is mine to devour. A feast fit for chaos. Now I'll swallow you whole, and even those damn fiends will kneel to me as their lord. Det ska vara kul att veta vad de får tag i, vad det är för slutboss. Vi mötte ju typ Ultima Weapon en tid sedan, men det känns som att det borde vara någon mer badass. I know who you are. I'm Darkness Manifest, the sum of the world's fears. You stand before despair. Frankie Forearms. You stand before chaos. Han har en typ shut up. Munnar vid sin skrev typ. I claim your darkness as my own. Okej, okay. Han har alla element på sina armar där. De kristallerna har vi slagit sönder, så nu... You asked for it. Just don't flinch from what you see. Nu kör vi! Game the freaking on! Tack, du vann. Okej! Okay. Damn, vad... Off damage, så bra. Vad står det här då? Though this creature is darkness, we primarily seek to engage in close combat. To engage in close combat, it is a competent to destroy its enemy with fire, water, wind, and reflement attack before they even get close. Find a way for the barrage to attack to close the distance to engage in melee. By extra where you see already cast Inferno, Earthquake, the Summer, Whirlwind, to become the one who's running war. Ja, det var väl det jag såg. Jag måste in i close combat. Vad var det? Just det. Vi bara, bam! Det där gick ju precis som planerat då. Vi ville bara läsa den där lilla helpdesken då. Helptexten. Hej då.
Oh. Vi testar vi bara. Vi kommer fejla hårt igen då, men då testar vi bara på att köra här. Han är väldigt okej. Okay. Det här blir en tuff fight med tanke på att det finns en fas 2 också sen som vi ska klara oss igenom. Det här är rätt intressant också, spelet, att helt plötsligt så bara, okej, nu har jag inga kompisar som har hjälpt den förut som man har kunnat förlita sig lite grann på. Utan nu är det bara helt upp till dig att kunna greja det här. Vilket i sig också är så här, man bara skruvar upp svårighetsgraden lite grann. Vi kör samurai en gång till, sen byter vi väl klass då eller något sånt där och testar någon annan main class här. Tyckte jag inte att det här skulle varit en träff. Earthquake, så kommer en till. Där kan vi... Aj då! Jag ska se om jag kan... Ja. Jag tänkte jag ska se om jag kan när han... Här då. Då blir jag stäger till slut, okej. Okay. Oj! Det sucks, jag gör inte så mycket damage på honom, verkar. Nu ska vi byta klasser också så att vi får lite bättre range eller något sånt där. För jag såg att man ska in och poka honom mycket mer. Ska vi se, har vi någon... Jag kollar till höger där, det är inte direkt någon som står och visar mer strength där. Bara samurajvapen där. Mm, vad är den? Den har vi equipped då. 254. Men om vi byter då. Klass till exempel. Borde jag. Där. Till inte dragon gillar det inte. Utan vi tar, jag gillade lancer. 216. Lite samma damage känns i närheten. Testa bara. Hej då. Men nu har jag tryckt ner tre gånger. Så. Ah, jag ska blocka dem där. Det här kommer...
Var lite tufft ändå. Nu har de bara spelat en snabbare klass. Vad långsamt den här Lancern var då. Okej. Okay. Vi går tillbaka till våran samurai eftersom vi är så vana med den här på slutet. Då får vi köra på den här klassen då. Ja, det är bara get good alltså. Måste komma ihåg att bocka dem där. Passa! Då åker jag dit alltid på den jävla vänster. Den där Dread Earth, den gillar inte. Alltså det här är... Det är bara... På något sätt är det väldigt... frustrerande om jag får säga så. Spelet helt plötsligt skruvar upp svårighetsgraden. Ha det bra Marcus! Tack, tack, tack! Jag behöver ha alla lyckönskningar just för stunden tills jag... klurar ut hur jag ska bemöta honom. Ja, men det är jag blir alltid så här fundersam på, visst att det är slutboss och allt sånt där, men varför ska man då skruva upp svårighetsgraden så supermycket när man inte i övrigt har behövt så mycket? Ja, tack för den. Det är liksom lite Elden Ring-känsla, man måste... Dark Souls måste... Det gick ju bra där ett tag i alla fall. Ja, det här kommer vi få hålla på en stund med. Det var ju tråkigt.